Rättegångar är generellt offentliga. Allmänheten har rätt att följa med domstolarnas arbete och se hur lagarna tillämpas i praktiken. I vissa fall kan domstolen välja att hålla huvudförhandlingen bakom lyckta dörrar, bakom stängda dörrar. Oftast är det då frågan om väldigt känsligt material och involverar exempelvis minderåriga barn. För att skydda barnen väljer man att inte hålla en offentlig huvudförhandling, en offentlig rättegång. Vid rättegången ska alla parter höras. Målsägande ska framställa sina krav, om det då är frågan om ersättningar eller om det är frågan om något straff som svarande ska få. Svarande hörs alltid och har rätt att försvara sig. Om det finns vittnen så kallas dessa också in och man hör dem. Också målsägande kan höras i rätten om det behövs. Domstolen behöver få tillräckligt med information och tillräckligt många bevis för att kunna fatta ett beslut. I slutskedet av huvudförhandlingen eller rättegången så kommer domstolen att fatta ett beslut. Och vid brottmål talar man om att domstolen förkunnar sin dom eller fäller sin dom över gärningsmannen. Det här beslutet måste alltid motiveras och det blir ju speciellt viktigt om gärningsmannen väljer att överklaga domen så att hen vet vad hen överklagar. Domstolen behöver ta ställning till om gärningsmannen var otillräknelig eller tillräknelig. Om personen var otillräknelig så kommer hen att dömas till vård. Men om personen var tillräknelig så kommer ett straff att utdömas. Domstolen gör alltid en helhetsbedömning och om straffet anses bli oskäligt högt så kan man jämka det. På samma sätt kan man också jämka ett skadestånd om man anser att det blir alldeles för högt jämfört med svarandes möjligheter att betala det och exempelvis hela händelseförloppet som ledde till skadan. Även om målsägande lägger fram sina krav så är det förstås domstolen som avgör huruvida kraven är acceptabla och skäliga med tanke på det som hänt. Åtalseftergift innebär att hela fallet läggs ner. Och det här kan handla om att nya bevis dykt upp som visar att svarande inte är skyldig eller att svarande inte kan hållas skyldig för brottet.